Välkommen Thomas Bergdahl, VD för Sound Dimension. Tack. Kan ni kortfattat beskriva bolaget och dess affärsidé, affärsmodell? Ja, vi jobbar med att förbättra ljudupplevelsen. Vi har en teknik som heter iFi, Artificial Intelligence Fidelity. Och den gör att högtalaren blir smart. Den blir medveten om sig själv. Den känner av andra högtalare i systemet. Och sen tar den egna beslut för att anpassa ljudbilden så att det blir den bästa ljudupplevelsen för dig. Flyttar du sen på dig så ändras ljudbilden och den följer med. Vi skapade, bolaget startades 2013 och 2015 lanserade man egna högtalare med iFi-teknologin. Och den fick väldigt, väldigt bra recensioner. Men sen 2019 så gick man över till en licensmodell. Vi har en kanonteknik och den vill vi nu licensiera ut. Och en kärnteknologi, licensiera ut den till blåtandstillverkare, iFi Inside. Och den andra lösningen är iFi Streaming och den tänker vi licensiera ut till musikströmningstjänster. Att integreras i deras app. Så det är en licensmodell vi arbetar med. Det är AI, förbättring av ljudupplevelsen. Har du några nyheter som ni kan nämna som ni kanske kan berätta om mer på Hotell Anglais 30 augusti? Ja, det vi lanserade precis här sommaren, iFi Streaming. Vi har nu en app som man kan, som vi har tagit fram för att man ska kunna testa och uppleva hur mycket bättre ljudet blir när du har en, två, tre, många telefoner ihopkopplade samtidigt. Och det hoppas vi kunde, det är alltså hearing is believing, det är svårt att visa detta på en videolänk eller när man sitter på olika ställen, men när man är fysiskt på samma ställe då kan man verkligen höra detta. Jag hoppas kunna få demonstrera det sen efteråt så man kan lyssna både på iFi Inside fungerar och även nylanserade iFi Streaming. Ja men absolut, och som sagt efter er presentation så kommer vi ha ett litet mingel och så vidare och ni har möjlighet att kunna prata med investerarna också. Men tack så jättemycket Thomas för en bra pratstund. Och så ses vi 30 augusti på Hotell Anglais. Det gör vi. Det ska bli riktigt roligt. Tack så bra. Tack.